Ja, hej! Det här är Katarina och vi ska köra Zumba idag och det är lektion 2. Och vill ni titta på lektion 1 så bara tryck på länken så ser ni den. Vi börjar och värmer upp lite grann och stretchar ut lite också och framåt. Framåt och bak. Bak. Det är bara lite försiktigt. Så vi vaknar till lite försiktigt. Vi börjar på marängemats och då är ju det höfterna sida till sida och sida till sida. Så kan man ju faktiskt ta med armarna lite grann där. Armarna. Sex, sju, åtta. Och där gick vi. Med klapp. Och där kommer salsa. Första steget. Den kan ni klicka på länken. Det var salsa. Och traveling salsa. På sidan. Och en. Och nu ska vi lära oss salsa bak, som är en, två, en, två, bak, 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 och det kommer höften med lite där, bak, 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 och en. Fyra, en, två, tre, fyra, och en, två, tre, fyra, fem, sex. Och träna nu på detta, så kommer jag tillbaka till er. Jag kanske visar någon liten trevlig zumbadans här. Tack för mig!